är försiktig och rädd om hästens mun. Det är ju det som är nyckeln till framgång. För om man får problem med munnen, ja, då är det också stor risk att hela kroppen påverkas och att bakbenen inte, bakbensaktionen och ryggverksamheten hämmas. Och så får man andra hälsoproblem som har med vätsling och mun, vad man gör i munnen att göra. Men det är kunskap. Kunskap om alla de här olika delarna, då blir man framgångsrik.